God morgon allihopa igen. Jag vet. Det är en till god morgonvideo. Hoppas ni har sovit gott. Jag har gjort det. Och det är egentligen fredag. Bra. Ja, jag vill spela in så länge jag orkar inte. Jag är lite trött. Oj, nu ses ju senare, ja. Det gör vi. Yes. Så gillar ni det, prenumerera. Så på ringklockan det, så missar ni alla nästa video. Hej då.